Hej allihopa! I denna videon så har jag skrivit ner 10 stycken punkter som jag tänkte gå igenom. Så låt oss börja. Så den första punkten är lite vad som har hänt sen sist. Och det var ju 2 månader sedan jag spelade in en video när den här AI-motorn ChatGPT precis hade släppts. Och jag kommer ihåg att jag var rätt överrumplad över hur mycket man kunde åstadkomma med den AI-motorn och hur kraftfull den var. Och sen dess har det ju hänt rätt mycket på bara 2 månader. ChatGPT-4 släpptes idag. Och det innebär att den är tränad på jättemycket mera data, så därför är den mer korrekt och den har många nya egenskaper. Och är smartare helt enkelt kan man säga. Och det är 2 månader sedan. ChatGPT 3.5. Pro-versionen har släppts. Vilket innebär att man kan få snabbare responstid. Och den blir inte avbruten och den är uppe hela tiden. Som var ett problem för 2 månader sedan. Dessutom så kommer ChatGPT ihåg det man har skrivit. Vi kan ju titta lite här. I listan här till vänster så kommer ChatGPT ihåg, det fanns inte för 2 månader sedan. Och här är då GPT-4 som släpptes idag. Och den GPT-4 kan ju också ta emot texter på, tror det är 50 sidor eller någonting. Så den har många fördelar. Den är visserligen lite långsammare som man kan se här. AI på bildfronten har kunnat börja skapa extremt verklighetstrogna bilder på ansikten och karaktärer, men även egentligen vilken konst som helst. Vad har inte hänt? Det har hänt väldigt, väldigt mycket. Det är svårt för mig att summera allting. Men det är lite av vad som hänt. Och det var det jag skulle gå igenom. Jag ville visa ett projekt som jag har byggt. Det har tagit mig 1,5 dag att bygga detta projektet. Detta var lite mer som ett bevis för mig själv. Liksom, kan jag använda ChatGPT för att bygga någonting som jag inte har jättemycket aning om och få det till att fungera? Och ja, det kunde jag. Programmet som jag byggde är ett program som... Jag jobbar ju som lärare. Det här programmet tillåter mig att ladda ner alla mina kurser och alla mina elevers material som de har lämnat in i kurserna till min hårddisk, så att det blir lättare för mig att faktiskt kolla igenom mina elevers arbeten. Och det fungerar så här: man kan starta programmet och då blir man ombedd att logga in på sitt konto. I mitt fall är det jag här då, och så kan man tillåta. Och då kan man helt enkelt här i det här svarta fönstret se vilka klassrum som jag har. Och sen kan jag välja ett av klassrummen. I det här fallet så väljer jag det som jag kallar för megakursen. För de eleverna har tillåtit mig att spela in den här videon. Och de har hjälpt mig att ge allting. Så jag väljer ettan där. Och då kan jag se egentligen det som händer. Nu har jag laddat hem den här kursen till mitt skrivbord som heter megakursen. Och den hittar vi här, megakursen. Och i den här mappen då så har jag 2 stycken elever. Och den ena har, och de här eleverna har 2 stycken uppgifter. Och den ena eleven då har lämnat in en bild och ett JavaScript. Och om man då tittar på Classroom så kan man se. Nej, men här kan jag se megakursen, och i megakursen så har jag ju de här 2 klassuppgifterna och de är inlämnade, och här har jag eleverna som går i klassen. Så som jag sa, jag har byggt ett projekt som ett sorts bevis för mig själv, och det här projektet för mig var det rätt komplext, för att jag pratar med Google. Både Googles Classroom och Google Drive, där Google sparar sina filer.
Jag autentiserar min användare och får tillgång till mina elever, mina klassrum som är aktiva. och kan således ladda hem alla mina uppgifter ifrån eleverna. Så att jag lätt kan komma åt och få tillgång till deras material. Och det funkar för väldigt stora klassrum som programmering 1. Här har jag alla mina elever och kan ladda hem dem. Det här får jag nog blurra. Och det funkar lika bra här att ladda hem ett helt klassrum. Ja, och som sagt var, att programmera hela detta projektet hade nog tidigare tagit mig, jag vet inte, kanske en månad. Nu så tog det mig 1,5 dag. Ja, så det är för mig ett bevis på att vem som helst kan skapa vad som helst. Har man en idé, det hjälper ju att ha lite kunskaper som man kan starta, men det är egentligen, nej, jag vet inte ens om det behövs faktiskt. Vem som helst kan skapa vilket program som helst egentligen. Jag har skapat en tråd på Sweetclockers som heter "Hur går dina tankar om artificiell intelligens?" Den är på 122 sidor. Och i den här kan man läsa lite om vad jag tänker och tycker. Det verkar som att 55% tycker att jag är galen. Och 45% tycker att jag inte är galen. Jag vet inte hur man ska tolka det. Sen det här är ju mina tankevideo. Detta var ju den här videon som jag släppte för 2 månader sedan. Och här har jag försökt, här diskuterar jag lite med andra människor om vad de tycker. Och det blev en rätt bra tråd som jag kan rekommendera att man tittar på. Jag kan lägga de här länkarna i den här i chatten eller i description. Sen har jag lekt. Ja, så det var den. Jag har tittat lite på bildgenerering. Och jag har använt mig av en bildgenerator som heter Stable Diffusion. För den är open source, så den är gratis. Jag har lekt en del med Mid Journey som finns på Discord. Men det fina med den här gratis modellen här som kallas för Stable Diffusion, det är att man kan träna sina egna modeller. Så det betyder att man kan plocka bilder ifrån någonting man tycker om. Låt oss säga, jag gillar Söderåsen till exempel här i Skåne som är en nationalpark. Om jag går till Söderåsen och tar, låt oss säga, 50 fotografier, så kan jag träna en modell på de 50 fotografierna. Och sen så kan jag generera oändligt med nya Söderåsen-scenario med den naturen som finns där. Och det roliga med detta är att det finns andra AI-bildgeneratorer som kostar pengar. Men om de som har, många har tränat modeller på de AI-generatorerna, bildgeneratorerna som kostar pengar. Så då kan man ladda hem sådana modeller i Stable Diffusion och generera samma sorts bilder utan att betala. Ja, det var intressant. Här har jag någonting, A Werewolf in Front of a Blood Moon. Vi kan se om jag genererar en ny bild. Hur den blir. Nu har vi någon annan typ av werewolf framför en blodmåne. Och detta är AI-generering med bilder, och det här blir bara mer och mer avancerat och tillgängligt också. Intressant. Prompts har ju blivit en väldigt, väldigt stor grej. Om man kan skriva bra prompts, alltså bra ord till AI:n, så kan man få det som man vill ha mycket lättare, så att säga. Det finns många olika sätt att prompta på. Man kan använda det för att brainstorma, och då finns det prompts som till exempel topic och sen måsvingar, eller ja, precis, såna här måsvingar. How to study more effectively.
Och sen så har man en prompt som är for the topic above, brainstorm new ideas or approaches, prioritize ideas that are common or novel. Get hyper specific, om man vill ha precis bara en sak så kan man använda en prompt här för att få exakt det man vill ha. Man kan simulera någon som intervjuar en, om man nu vill öva sig på en arbetsintervju till exempel. Och här har vi exempelprompten för det. Då kan man bara ta den här prompten. Och sen kan man kopiera in den till AI. Jag har inte testat på 4, vi kan testa på 4 nu. Så nu så beter sig den här prompten som, och detta är modell 4, den beter sig som en intervjuare på någonting. Den vill att jag ska börja berätta någonting om mig själv. Just det, jag glömde lite här. Jag skulle ha insertat position här, så jag skapar en ny chatt, väljer 4, klistrar in denna. Och sen vad är det för någonting jag letar efter? Jag kanske vill jobba som janitor at a school. Yes, testar vi detta här nu då. Thanks for joining us today. Can you please start by telling us about your experience working as a janitor or in similar capacity? I'm cleaning a lot at home. That's great. How do you ensure that you're using the appropriate cleaning supplies and techniques for different surfaces and areas? I read the description on the box. That's a good practice. Can you give an example of time when you faced a challenging cleaning situation and how you resolved it? Så att den ställer mig frågor som kanske kan få mig att tänka lite på hur en intervju går och öva mig på det. Och det finns många olika sådana här prompts som hjälper en vidare. Jag kommer komma in på en prompt till senare. Jag visade lite och pratat lite om GPT-4. Nu vill jag prata lite om Bing. Så Bing finns och är integrerat i Windows 11 eller i Edge. Och man trycker bara här och sen så kan man trycka på Bing. Och då kommer man till Bing. Och man kan fråga Bing exakt vad som helst. Så man kan ju faktiskt låta den ta en av de här prompterna. Till exempel practice soft skill, get a personal. Jag vill ha en personal coach här. Så jag tar den här prompten här. So, I want you to act as a life coach. I will provide some details about my current situations and goals. I'm not a life coach, but I can try to help with some general tips and suggestions based on your request. Stress is a natural one. Okay, so Bing klarar inte riktigt av detta här, men Bing har också AI i sig och det är ChatGPT som den här drivs av. Här får man lite mer för svar. Och Bing länkar också till hemsidor. Och Bing är uppkopplad mot internet så den kan söka internet. Jag har haft mycket nytta med Bing också faktiskt i komplement till ChatGPT. Så ja. Uppgifter och att bryta blockering. Jag vill egentligen bara dra en liten historia. Jag är lärare inom kursen CAD och under en termins tid så hade jag lite problem med att komma på vad nästa uppgift skulle vara och sen vad den skulle handla om. Och ChatGPT hjälpte mig att ta fram en uppgift till mina elever där vi ska bygga en legobit. Och då har jag tagit med mig lite legobitar till eleverna som jag ger ut dem till dem som de kan titta på och mäta så att det blir korrekt. Och sedan ska de kadda upp den här legobiten och göra en ritning där de visar legobiten i olika vyer och i tvärsnitt och skriva ner sin information om vem det är som har ritat den här ritningen. Den här uppgiften fick jag mycket tips och hjälp om att designa och bygga upp till mina elever och har funkat jättebra. De flesta eleverna är redan färdiga, så mycket bra. Och just att jag var blockerad i att komma på den här uppgiften under en termin kan man säga. Och då hade vissa uppgifter redan blivit färdiga. Så vissa elever blev lite stressade men villrådiga om vad de skulle göra och så vidare.
Så ja, AI hjälpte mig att lösa det problemet lite snabbare. Här är det två till, jag vet inte riktigt hur jag ska ta dem, men uppvaknande. Det handlar väl att desto mer information man tar in, desto mer olika saker så ser man hur AI kommer att påverka samhället. Det är som att det inte tar slut. Man ser nya områden som kan automatiseras eller som AI kan göra bättre. Och det är frankly lite läskigt, faktiskt lite skrämmande. För man börjar också fundera på vad är syftet då med någonting. Om AI kan göra allting. Och jag har inte svarat på de frågorna, men det är ju det som är syftet lite med de här videorna, är på något sätt att hitta människor som också tänker på detta och försöka ta reda på vad de tänker, och kanske kan man, jag vet inte, hitta en mening med detta eller känna en viss säkerhet av att man inte är ensam i att känna sig lite vilsen i den här världen. Extra samtal, det handlar mer om, jag har pratat mycket med elever och lärare och så här, och jag har kommit in på lite, det var en elev som pratade om att om AI lär sig av dark web, då blir det inte bra, och det håller jag med om. Jag vet inte vad det innebär, men det är inte bra, tror jag inte. Och jag har pratat med många människor, men jag upplever att det är många människor som inte riktigt förstår, och många fastnar vid små saker och missar hela stora skogen, för de fokuserar på ett litet träd. Detta är så himla stort på alla områden, och att hitta sin plats i en värld som liksom totalt skiftar och ändrar sig. Jag har inte svaren på den frågan, men jag vill gärna vara lite mer förberedd. På ett sätt så känns det här rätt oansvarigt som OpenAI gör och så. Men vad vet jag. Detta var allt för denna gången. Lite tankar och idéer. Eller tankar framför allt. Detta som sagt var 2 månader sedan förra videon, och mycket saker har hänt. Och det går rasande fort, den här utvecklingen. Så ja. Vad tänker ni? Ha det gött.